då kom vi till att skriva ut de här igen då, de här ritningarna som jag har gjort. Och jag har ju radat upp dem lite snyggt, sett till så att det är lagom många på varje blad. Jag har ju också sett till att mina ritningsramar är rätt storlek, och den är 42 gånger 29,7 då. Så ett A3-papper. Då väljer jag Ctrl-P och så väljer vi Continue Plot Single Sheet. Här måste vi välja våran skrivare, vilket är PDF Complete, och vi väljer A3-formatet. Sen går vi till Properties och väljer här Custom Properties och klickar på A3-liggande. Så. Väljer OK och vi kan välja Save Change och så här. Nu väljer jag här på Watoplot Window. Jag klickar i det ena hörnet och sen det andra hörnet. Vi väljer Custom Scale och vi skriver 10 till 1 där. Så 10 millimeter, 10 enheter blir en enhet. Vi väljer OK och fast den gnäller lite så trycker vi Continue. Vi kallar den här för Fasad Väst och Syd, tomten 3.37. Där fick vi med allting precis. Så nu blir det också skala enligt vårt hus. Bra. Vi går vidare till nästa. Och då blir det öst och norr. Vi trycker Ctrl-P och väljer Continue. Vi väljer först PDF. Complete. Vi väljer vårt A3-papper. Sen går till Properties och väljer Custom Properties och väljer sedan A3 och liggande. Så. Vi väljer OK. Och vi väljer Save Changes igen. Vi väljer Window och så ringer vi in det fönstret som vi ska skriva ut igen. Här så tar vi istället för Fit to Paper Custom Scale 1. Istället för 1 så skriver vi 10 och här nu ska det stå 1. 10 till 1. Vi väljer OK och trycker Continue. Det här blir fasad. Öst och norr. Och vi ser att det passar också bra på pappret. Den här ritningen har jag gjort med planritning och sektion. Vi trycker Ctrl-P. Vi väljer, om vi provar att välja Previous Plot, se om vi får in den där. Ja. Jajamän, väljer vi Previous Plot så får vi samma inställningar som tidigare. Vi väljer Window och väljer ett nytt fönster här nere. Vi trycker OK. Och här får vi jag vill skriva plan och sektion. Så. Och där får vi ut även här. Så. Nu har vi en kvar och det är nybyggnadskartan. När jag går in på den så skriver jag också, trycker jag också Ctrl-P. Jag väljer inte Previous Plot här. Jag ska välja en A4 här. Och det är en stående. Vi väljer, vi kan välja Window. Sådär. Så till att få med hela den här. Vi kan också välja Fit to Paper. Vi trycker OK. Och det är nybyggnadskarta, tomten 3:37. Så. Så har vi skrivit ut våra ritningar.